Plot. Ett. Två. Kör. Nummer två, Janni Knick, har tagit ledningen när ett Springer Lone och tre Cody har galopperat. Även nummer fem, Color Him Father, har haft galopp. Snabbt från tillägg då för att överta ledningen, nummer nio, Dornock Am. Andra häst, sju, Princess SV, sedan nummer två, Janni Knick. Sedan nummer sex, Global Unattached. Diskvalificerad, häst nummer ett, Spring Alone, Jörgen Sjönesson. Ute på första bortre långsidan så leder nummer nio, Dornock Am, före sju, Princess SV och två, Janni Knick. Fjärde häst, sex, Global Unattached. 500 meter efter en 21,5. Längre ner som femte häst finns nummer fyra, Junita Rodney. Sedan åtta, Hector Greenwood, och nummer fem, Color Him Father. Nio, Dornock Am, har dragit iväg i någon längds ledning. Före nummer sju, Princess SV. Ny galopp i kön för fem, Color Him Father. Nio, Dornock Am. Före sju, Princess SV och två, Janni Knick. Fjärde häst nummer sex, Global Unattached. Fram som femte nummer åtta, Hector Greenwood. Invändet där finns också fyra, Junita Rodney. Samtidigt som nio, Dornock Am, når varvet på 1,19,5. Vi börjar strax sista varvet. Nio, Dornock Am. Några längder före sju, Princess SV. Sedan nummer två, Janni Knick, med åtta, Hector Greenwood på utsidan. Femte häst sex, Global Unattached. Där bakom nummer fyra, Junita Rodney. Drygt 800 meter kvar. Jag stannar strax ute på sista bortre långsidan med nummer nio, Dornock Am, före sju, Princess SV. Framme som tredje häst nu nummer åtta, Hector Greenwood. Nio, Dornock Am, skuggas av nummer sju, Princess SV. Tredje häst nummer åtta, Hector Greenwood, luckas sedan till fjärde häst som nu är nummer sex, Global Unattached. På väg in i sista kurvan så leder nio, Dornock Am, före sju, Princess SV. Där bakom som tredje häst nummer åtta, Hector Greenwood. Det handlar om dessa tre när det är knappt 400 meter kvar. Då går nummer sju, Princess SV, fram utvändigt om nummer nio, Dornock Am. Liten lucka till åtta, Hector Greenwood. På väg in på upploppet så kommer nummer nio, Dornock Am, och sju, Princess SV, sida vid sida. Invändigt nio, Dornock Am, utvändigt sju, Princess SV, som försöker. Men då skaffar sig nummer nio, Dornock Am, ytterligare någon längs ledning här 50 meter från målet, på väg mot segern. Nummer nio, Dornock Am. Lopp tre till Kristoffer Eriksson och nummer nio, Dornock Am. Grattis! Tack så bra. Har ni inte fuskat med vinterträningen? Nej, det är en bra häst i grund och botten, men han har haft väldigt mycket bekymmer under vägen. Han har ju aldrig riktigt fått träna ordentligt någon gång, så att vi hoppas nu att han håller ihop och att han kan tävla lite, och då har han ju en hel del pengar att hämta nu här på kort tid. Han hann ju göra när startade förra året och blandade han och gav lite, men i och med det här nu så är han ju obesegrad och felfri. Ja, speciellt när jag kör oss. Just det också. Så är det. Nej, men han är inte helt enkelt. Han springer och slår sig lite överallt, så att det är väl lite sådär. Men det är en bra häst. Jag hoppas på att vi kan tävla på lite här nu kontinuerligt. Och kanske han kan lyfta sig lite. Och inga bekymmer ikväll? Ja, det största bekymmerna var första 100 meterna då, när de här hästarna galopperade på framvolten. Att de blev lite hindrade där från början där av den ena där. Så att man klarar av det bra. Vad ser du fram emot påskhelgen här nu, förutom att äta alla ägg? Ja, det är mycket trav ju. Jag vet inte riktigt, jag har inte riktigt koll på just nu. Men det är mycket fina lopp och många fina hästar ute, så det är alltid kul. Det är klart. Grattis till dig, Kristoffer. Tack så. Kristoffer Eriksson, tränare och kör vinnaren i kvällens tredje lopp. Han heter Dornock Am.